Så ska vi till Egypten där sexuella trakasserier är ett stort problem och kvinnor har fått vänja sig vid mäns ogenerade blickar och kommentarer. Hej och välkomna till Nyheter på lätt svenska. Karolinska universitetssjukhuset säger idag att 550 anställda kommer att tvingas sluta sina jobb. Ja, men nu har två unga kvinnor fått igång en debatt, både i Egypten och i resten av världen. Detta efter att de lagt ut en film. Har på kort tid rönt stor uppmärksamhet på nätet och dragit igång livliga diskussioner på Facebook och andra fora om sexuella trakasserier. Sexism är universellt, säger filmens skapare. Egypten är bara ett av många dåliga exempel. Och med oss från Kairo så har vi nu vår korrespondent Stina Blomgren. Stina, du som bor i Egypten.